Det här är Q-Gate och det är mer än ett intelligent vägguttag. Det är ett uttag som du kan styra på distans från din dator eller från din mobil via appar. Och apparna gör det möjligt att ändra en rad olika funktioner och ändra uttagets beteende on the fly. När du vill, var du vill. Häng med ska jag berätta mer. Q-Gate, det här lysande uttaget på bordet, det är ett eluttag med inbyggd GSM. Men det är mer än ett vanligt vägguttag som kan styra av och på genom att skicka sms till det. Q-Gate, det styrs nämligen via appar och de här apparna gör det möjligt att förändra funktionen när helst du vill. Ena stunden kanske du vill tända och släcka en lampa, nästa stund vill du övervaka energiförbrukning, nästa stund vill du styra temperaturen inomhus, nästa stund vill du ha den att skicka ett larm om någon bryter sig in i din bostad. Nästa stund vill du styra TVn av och på. I nästa stund kanske du vill mäta energiförbrukningen över tid. Och därefter kanske du vill placera det här hos någon av dina nära och kära för att höra att de mår bra. Q-Gate har en rad olika sensorer inbyggda. Den kan mäta energiförbrukning, den kan mäta temperatur, den kan mäta ljusförhållanden och den kan uppfatta ljud. Och alla de här sensorerna går med hjälp av olika smarta appar att utnyttja på olika sätt. Om någonting avviker från det normala, då meddelar sig Q-Gate med dig. Och den kan skicka uppdateringar till din Facebook-sida, till Twitter, den kan skicka e-post och den kan även skicka sms. Du kommer i kontakt med Q-Gate enklast direkt från din smartphone, via din surfplatta eller via din dator. Q-Gate levereras med ett förbetalt SIM-kort. Det här SIM-kortet det har roaming mellan de tre svenska operatörerna Telia, Telenor och Tele2. Du behöver inte tänka på vilken operatör du ska använda. Du behöver inte tänka på att installera något SIM-kort. Du får enheten färdig med SIM-kortet installerat. Det är dessutom förbetalt det här SIM-kortet. Så att så länge som du håller dig till att använda appen på din smartphone, din surfplatta eller din dator så är all kommunikation med enheten kostnadsfri. Kommunikationen med enheten är kostnadsfri under hela produktens livslängd. Vill att enheten ska skicka sms till dig, då får du betala trafikavgiften. Men som sagt, så länge du håller dig till appen så tillkommer inga ytterligare kostnader. Och tack vare att enheten har inbyggd GSM så kan du installera den var som helst utan att tänka på om du har ett wifi-nät, om du har tillgång till bredband eller någonting annat. Finns det GSM på platsen, då finns det möjlighet att få funktion. Den här enheten den kostar för närvarande 2250 och då ingår det mobilabonnemang som jag pratade om tidigare som kan roama mellan Tele2, Telia och Telenor. Det kommer med ett förinstallerat SIM-kort och all trafik förutom SMS är kostnadsfri. Det som jag verkligen gillar med Q-Gate är möjligheterna att förändra enheten och att få den att göra en massa olika uppgifter. Det är mer än att bara slå av och på genom att skicka sms till den. Det finns en rad intelligenta sätt som man kan kombinera alla olika sensorer. Läs mer på vår hemsida eller beställ den på induohome.com. Tack för att du lyssnade.